Uppgift 18, simhallen. Det är så att den här uppgiften har jag löst en annan film kring samband och förändring. Jag kommer snart visa den filmen, men först ska jag läsa uppgiften. Det är så här, det finns tre olika betalningsmodeller, A, B och C, när man besöker en simhall under ett år. Vi har ett diagram som visar de tre betalningsmodellerna. Och ser vi här, i Y-axeln så har vi kronor. I X-axeln har vi antal besök i simhallen. Och sen har vi de här tre modellerna. Och då finns det fyra olika uppgifter. Uppgift A, så ska man undersöka hur mycket man får betala om man besöker simhallen 20 gånger. Jag kommer förklara detta senare. Jag bara läser uppgiften nu då. Och sedan ska man prata lite om för- och nackdelar. Och sedan om proportionalitet. Och sedan ska man skriva en formel. Nu kommer jag klippa in en annan film och då börjar jag med formen och sen så svarar jag på de här frågorna när jag pratar. Nu ska jag analysera detta. Och jag ska även förklara det här med fast och rörlig del, för det är väldigt viktigt. Ja, då börjar vi. Här har vi en. Modell A. Då är det så här att det kostar 1000 kronor. Om man besöker badhuset 0 gånger så kostar det 1000 kronor. Besöker man det 15 gånger så kostar det 1000. 50 gånger så kostar det 1000 kronor. Om man besöker 150 gånger så kostar det också 1000 kronor. Alltså den här är inte beroende av x. X är ju antal besök i badhuset. Så det är bara en fast del. Det finns inget rörligt. Rörligt beror på x-axeln, att det är någon som rör sig. Så den är fast bara. Så jag kan ta modell B. Då är det så här, den här modellen startar på 200. Så det är en fast del, det är en startavgift. Oavsett hur många gånger man går till badhuset så kostar det först 200 och sedan så beror det på hur många gånger man besöker badhuset. Så den här är fast och den här är rörlig. Så varje gång sen kostar det 20 kronor. Och hur jag fick fram detta, det kunde vara med stegmetoden. Att om jag står här så stegar jag mot x och sen stegar jag mot y. Skillnaden y är 200, delar jag på skillnaden x är 10. Så 200 delat på 10 är 20. Sen har vi c. Jag tar fram k-värdet genom stegmetoden här också. Och då ser jag här att om jag stegrar mig dit till 5 där så får jag stegra mig dit upp. Och då ser jag här skillnaden y är 200, skillnaden mot x är 5. Så 200 delat på 5 är lika med 40. Och då är det så här att den här finns ingen fast del. Den är alltid rörlig. Går jag ingen gång så kostar det 0 kronor. Men sen kostar det lika mycket för varje gång. Den kostar 40 kronor per tillfälle. Så här har vi då rörlig. När det är x så är det rörligt. Så två stycken har rörliga delar. Två stycken har fasta delar. Den här har både och. Den här har bara en fast del och den här har bara en rörlig del. Och sen är det så här att om man går 20 gånger, hur mycket kommer det kosta då för de här tre olika modellerna? Här nere är antal besök. Då tittar vi 20. Det här kommer att kosta 600 i modell B. Modell C kostar 800 kronor. Och modell A kostar 1000 kronor. Och sedan ska vi fundera vad för- och nackdelen mellan de här tre modellerna. Vad man ska då göra är att vi tittar på olika punkter här. Vi kan titta på noll besök till exempel då. Om vi inte besöker badhuset noll gånger, ja då är modell C bäst faktiskt. Modell A är sämst, då betalar 1000 kronor bara. Och inte går alls. Modell B får betala 200 kronor utan att gå. Så kan vi kolla här mellan 0 till 10. Här är en skärningspunkt. Då ser vi så här, vilken är bäst mellan 0 till 10? Mellan 0 till 10, då ser vi här, om vi har den här modell C. Den här betalar väldigt lite. För här finns en fast avgift på 200 kronor. Men man betalar 40 kronor per gång. Det är ju väldigt mycket. Modell B betalar 20 kronor. Så det är mindre kronor per gång. Så den här betalar 40 kronor per gång så här. Men till slut så kommer den i kapp modell B. Som betalar först 200 kronor. Och sedan 20 kronor. Så
Så ska man gå några gånger, då är modell C bäst. Sedan kan vi kolla mellan 10 till 40. Då är modell B bäst, för den är lägst pris här, ser vi till här. För sen blir modell C väldigt dyr. Alltså om man ska gå jättemånga gånger så ska man inte ha modell C. Men är det medelmånga gånger, alltså mellan typ 10 till 40, då är det modell B som är bäst. Men sen händer någonting vid 40 och över. Då är det så här att om vi går 45 gånger eller 50 så sticker de här iväg, de här som har rörlig del. Men modell A ligger fast där hela tiden. Så modell A är bäst om man går jättemånga gånger, alltså mer än 40 gånger. Modell B är bäst mellan 10 till 40. Modell C är bäst om man går mellan 0 till 10 gånger. Sedan har vi också att någon är proportionell. Vi har ett proportionellt samband. Ett proportionellt samband var ju kvoten var ju konstant. Och den gick genom origo. Ja, det finns ju bara den. Det är ju C som bara går däremellan. Jag pratade om proportionalitet i en annan film. Så att man kan kolla på den och fördjupa sin när jag menar att den här är proportionell.